Det finns bredspår, normalspår och smalspår. Och dessa bägge sliprar visar tillsammans exempel på alla tre spårviddsgrupperna. Varför är då detta intressant? Jo, därför att spårvidderna säger mycket om samhället då järnvägarna kom till. Ett samhälle där inte standarden rådde, eller där effektiviseringen och rationaliseringen inte hade nått så långt som den har gjort idag. Ett samhälle där inte stordrifter rådde, utan småskalig produktion rådde. Ett samhälle som i Sverige ännu fanns kvar ända in på 1960-talet. Vagnar på spår är ingenting nytt, utan har använts i gruvor sedan antiken. Då var det dock spår i underlaget i form av en ränna för hjulen. Det förekom vägar av sten i gruvor och senare vägar av trä. Men det var först på 1800-talet som vägarna kom att först bli av järn och senare av stål. Även om namnet inte har ändrats från järnvägar till stålvägar. Den första järnvägen med persontrafik öppnades 1825 mellan Stockton-on-Tees och Darlington. Och år 1830 kom det en järnväg som av många betraktas som den första riktiga järnvägen till. Det var sträckan mellan Manchester och Liverpool det. År 1435 hölls Arboga möte i Sverige. Det som felaktigt har kallats för Sveriges första riksdag. Normalspår har en spårvidd av just 1435 mm. Vilket också är en omkastning av siffrorna i årtalet 1453. Året då staden Konstantinopel föll i turkarnas händer och det östromerska rikets saga definitivt var över. Det sägs mycket om den normalspåriga spårviddens ursprung. Av vissa sägs det att spårvidden 1435 kommer just från en standard för romerska vägar och vagnar, som deras vägar var anpassade efter när det gäller de trampstenar där passerande fotgängare skulle kunna passera vägen torrskodda. Andra hävdar att måttet kommer mer eller mindre av att man av en slump började bygga järnvägsvagnar i Storbritannien med en spårvidd på 4 fot och 8 tum, 1422 mm, som senare har ändrats till 4 fot och 8,5 tum för att öka stabiliteten, vilket innebär 1435 mm. Allt smalare än 1435 mm är smalspår och allt bredare är bredspår. Smalspår är billigare att bygga, då det inte krävs lika mycket mark för att bygga denna. Då en smalspårig bangård till exempel tar mycket mindre plats än en normalspårig bangård. Och detta beror på att smalspåret kan ta tvärare kurvor. En annan fördel är att rullande material är mindre, enklare och billigare. Smalspåret kan lasta en hel del, men hastigheten på smalspåret blir dock lägre än på både normalspår och bredspår. Olika länder har byggt olika spårvidder, men mest spritt är normalspåret på 1435 mm. 5 fot, 1524 mm, eller senare avrundat till 1520 mm, präglar Östeuropa och även Finland, som ju var en del av Ryssland på den tiden då de flesta järnvägar byggdes. Spanien och Portugal har en spårvidd på 1668 mm och spårvidden 1600 mm finns även på Irland. Det har även funnits en stambana med spårvidden 2140 mm i Storbritannien. Och det har funnits enstaka järnvägssträckor med spårvidder över 18 mm både på Irland och i Ryssland. Dessa har dock med tiden spårats om till smalare och mer standardiserade spårvidder. Adolf Hitler planerade förresten en superjärnväg med 3 meter spårvidd. Men detta projekt gick inte så bra, och det gjorde ju inte hans krig heller. Han hade väl tänkt sig bygga järnvägen när han hade vunnit kriget.
Och vi måste ju idag vara mycket tacksamma för att järnvägen med 3 meter spårvidd ju inte blev av. Med tanke på att han då hade vunnit kriget. Då finns det ju smalspårig järnväg också. Smalare än 1435 mm. Spårvidden 1067 mm är utbredd inte minst i Sydafrika med grannländer. Och spårvidden är också mycket utbredd i Japan. Meterspår och smalare spårvidder som 750 mm förekommer även världen över. Och den kontinent som har flest olika spårvidder är Australien. Låt oss dock återgå till våra kära sliprar som visar ett antal spårvidder som finns eller har funnits i Sverige. Dessa sliprar har 5-skensspår. Det har faktiskt funnits 4-skensspår i Sverige, i Växjö, där samma banvall bar 1435 mm, 1067 mm och 891 mm. 1524 mm, den finska spårvidden, finns på en kortare sträcka av 4-skensspår vid gränsen mellan Sverige och Finland, vid Haparanda. Annars är det 1435 mm som i stort sett gäller i Sverige idag. I Sverige byggde staten normalspår och de enskilda järnvägarna byggde allt från normalspår till olika smalspåriga spårvidder. 1217 mm, 4 engelska fot, kan vi också se här. Det var spårvidden som Uddevalla-Vänersborg-Herrljunga järnväg och Borås-Herrljunga järnväg byggdes med. En spårvidd som dock ändrades till normalspår redan under slutet av 1890-talet. Spårvidden 1093 mm har en lite ovanlig historia. Köping-Uttersberg-Riddarhyttans järnväg byggdes från början med spårvidden 1067 mm, 3,5 engelska fot. Men när rullande materiell sedan beställdes skedde någon form av missförstånd och spårvidden på denna materiell blev 1093 mm. Det var på den tiden billigare att bygga om banan än att bygga om materiellen. Så det var banan de byggde om till 1093 mm. Vilket ju blev en väldigt udda spårvidd i Sverige. Idag finns det dock en kortare museisträcka med denna spårvidd i Köping. 1067 mm fanns det mycket av i Sverige. I ett nät i Blekinge, Småland och Halland. Och den sista biten, Karlshamn-Ryd, var av vissa tänkt som museijärnväg. Men så blev det aldrig. Och idag finns det inte så många meter av denna spårvidd kvar i Sverige idag. Spårvidden 891 mm, 3 svenska fot. Det svenska smalspårets normalspår skulle man kunna säga. Med tanke på hur många kilometer järnväg som byggdes med just denna spårvidd. Denna för Sverige unika spårvidd fanns ett omfattande nät av, främst i Västergötland, Östergötland och Uppland. Och ännu idag finns Sveriges enda kvarvarande kommersiellt drivna smalspår, Roslagsbanan. Och Roslagsbanan har just denna spårvidd, 891 mm. 802 mm är budgetvarianten av 891 mm spårvidd, 2,7 svenska fot. Det var ju billigare ju smalare man byggde, därför är det budgetvarianten. Det byggdes endast ett mindre antal banor med denna spårvidd i Sverige. Så denna spårvidd blev inte så vanlig i Sverige. Och flera av banorna var även mindre industribanor. För mindre industribanor så var ju spårvidden 600 mm idealisk av ekonomiska skäl. Men lastkapaciteten blir ju dock rätt begränsad med en så liten spårvidd. 600 mm var även använt som spårvidd för tillfälliga och flyttbara spårsystem, där färdiga spårsektioner, likt en modelljärnväg, enkelt kunde sättas samman och flyttas. Dessa system gick under namnet Decauville-järnvägar och det var efter sin franska uppfinnare. Och de fanns att få med 600 mm spårvidd men även med 400 mm spårvidd. Det byggdes ett antal järnvägar
med 600 mm spårvidd i Sverige. Och då var det inte bara industribanor, utan det var även linjer för allmän trafik. Och idag finns ett antal museijärnvägar i Sverige med just denna smala spårvidd. Men ska vi tala om riktigt smal spårvidd, då är det 15 inch som gäller, alltså 381 mm. Det finns ett antal mindre banor som fortfarande har denna spårvidd. Men de är mer typiska för nöjesparker och djurparker och andra typer av parker. Det är ändå väldigt smal spårvidd vi talar om, 381 mm. Det är något visst med banvallar med flera spårvidder på ändå. Treskensspår med 1435 mm, 891 mm finns ju ännu mellan Västervik och Jenny. Där kanske man skulle ta sig en tur. Fast då tycker jag man ska ta den på smalspåret.